Hej och välkomna till Pokémon-mästarna. Idag är det en förkyld Pokémonson som ska öppna lite boosterpacks. Jag svängde inom en lekebutik och kollade igenom lite vad de hade och det visade sig att de hade lite gamla grejer. Eller jättegamla är de inte, men hyfsat. Sen fick jag av den snälla kassören ett gäng giveaway cards som de får in i butiken. Och det är aldrig fel att få lite gratis. Regirock. Jag fick en Luxio. Väldigt fin kort. Jag fick faktiskt två. Jag var så snäll. Väldigt fina kort. Och en Pangoro. Väldigt fint skick på dem också. Trots att de har legat i en låda. Så, det är det jag köpte. Här kommer det lite grejer. Jag köpte bland annat två Black and White Emerging Powers. Till ett ganska hyfsat pris tycker jag själv. Sen köpte jag ett sådant Plasma Blast för 39. Ytterligare ett Plasma Blast. Sen köpte jag... Ja, det var till och med tre till Plasma Blast. Plus, jag köpte tre stycken Plasma Freeze. Så det här tänkte jag öppna idag. Och ja, jag börjar väl så smått med en Plasma Freeze. Kan vi lägga det så länge. Och här för de som vill ha. Varsågoda. Då börjar vi med en Nidoran. Ja, nu vet ju inte jag om man uttalar hälften av de här, för det var jag var 11 år 1996 när jag började med Pokémon och då hade jag precis slutat med hockeybilder. Så att då blev det Pokémon istället. Så jag har tagit en paus från Pokémon på säkert 15, 16, 17 år. Så att, men jag är starkare än någonsin. Sasnia, Kaknea, Sasnia låter bättre. Hoot Hoot. Eevee, Starly, Plasma Energy, Crocorock, Staravia, John Jetsis Trainer. Jävligt schysst kort. Jag gillar ju trainers, jag är väldigt svag för trainers. Så att det här är jag nöjd med. Och Rare, en Kecleon. Får ni bara ursäkta mig så ska jag hämta lite plastfickor bara. Det är väldigt viktigt när man öppnar Pokémon, om ni hör mig här borta. Du kan klippa här typ. Mr. Price, jag är tillbaka. Nu är jag tillbaka. Jag köper de här lite styvare faktiskt, jag gillar dem bättre. Stoppar vi ner mitt fina trainer card. Så, då kan vi ta en annan booster. Vi kan ta en Plasma Blast. Försiktigt. Och här har vi Cold Card. Ni som är smarta och kan YouTube, ni vet att man kan pausa. Så det är inte så att jag behöver hålla det jättelänge i luften. Sådär ja. En Ducklet. Porygon. Snorunt. Bagon, Squirtle, en gammal favorit, och Tillery, väldigt schysst skit, Archen, Professor Juniper, Plume Fossil, Reverse Hollow, och en Suicune, väldigt schysst skit faktiskt. Ja. Det var ett fiskam. Då ska vi se vad vi öppnar här näst. Vi kan väl köra på ett Plasma Blast till för att jag har ju en del här. Lägger det på golvet för att ställa sig. Då har vi Cold Card.
en throw, eller hur man nu uttalar det, som sagt. En mana, shelmet. Jag gillar de här korten, de här. Ser gamla ut på något sätt. Jag gillar det. Snover, som jag. Väldigt sjuk idag. Feber och grejer. Ducklet. Reversal Trigger Trainer. Lilip. Abomasnow. Salamence. Reverse Hollow. Jäkligt fint kort. Och sen har vi en Cradily. Eller Cradily. Sådär. Jag brukar alltid spara på alla Rares och Hollows. Lägger dem i lite plastfickor. Då ska vi se. Nej, vi tar faktiskt ett Plasma Blast till nu när vi ändå håller på här. Och förlåt till er som sparar på de här förpackningarna. Att jag bara river upp dem som en galning. Men innehållet är oftast viktigast i alla fall när det gäller de här grejerna. Cold card. 2-1-0. Så. Ska vi se vad vi har här. Machop. Golett. Axew. Karrablast. Han ser jäkligt skum ut, den killen också. Dynamo. Rimmar på Dynamo. Plasma Energy. Root Fossil Lilip. Cover Fossil. Vi har Archon. Reverse Hollow. Och vi har en Drifblimp. Drifblimp heter det. Sådär ser den ut. Ja. Inga exceptionella kort hittills, men det gör inget. För jag är ändå glad. Då tar vi ett Plasma Freeze. Timepole, Yamask, Grimer, schysst gott, Trico, Horsey, Team Plasma Batch, Lantern, Kakuna, oj vad har vi här, snyggt, Flareon, Reverse Holo, oj oj, oj oj oj. Vad kan vi ha här? Tornadus EX. Faktiskt riktigt fint kort. Jag har inte haft detta innan faktiskt. Så det är en first. Jag gillar verkligen känslan man tar på de här. Riktigt fint kort. Det åker ner en liten plastficka. Kolla, riktigt, riktigt fint. Ställer vi där. Tackar vi Lekia för det. Och då har jag då alltså en Plasma Freeze, två Plasma Blast och två Emerging Powers från Black and White. Alla är från Black and White. Så vi kör på med ett Plasma Blast till. Cold card. Throw, Surskit, Karrablast, nu vet jag inte hur jag ser fokus åt det bra här va. Karrablast, Golett, Druddigon, okej, okay. Något jävligt skitskott, Glalie, Ultra Ball, Houndoom. En av mina absoluta favoriter, Reverse Hollow. Nu har jag säkert mixat upp med blandningen här, men det gör inget. Axelgore och Archon innan. Sådär. Ja, jag vill ju helst bara Emerging Powers till sist, men
Vi tar rätt. Jag vet inte priset där, det är ju helt okänt. Varsågoda. Men ska vi se så vi får fokus med. Sådär. Ferroseed. Klink. Petilil. Eller hur man uttalar det. Deerling. Venipede. Ja. Sigalife. Lilligant. Baldur. Vi har en Sarua. Reverse Hollow. Och en Exodrill. Som rare. Så. Då kör vi. Plasma Freeze. Sista Plasma Freeze. Booster. Card card. Obviously. Sådär. Yamask. Weedle. Eevee. Treecko. Wooper. Flareon. Meowth. Floatstone. Skiptile, Reverse Holo och en Nidoqueen. Då kör vi det sista Plasma Blast paketet. Porygon, Mana, Throw, Kangaskhan, Solosis, Reversal Trigger, Wartortle, Machoke, Dredigon, Reverse Holo. Oj, oj, vad har vi här? Här har vi något kul. Palkia EX. Fantastiskt snyggt kort. Inte heller något jag har ägt innan. Ja, det var kul. Alltid ska man få något. Får du stå där. Man har väldigt hela inredningen såklart. Då kommer vi fram till det sista boosterpacken. Emerging Powers. Jag hoppas på något riktigt häftigt här. Jag är inte missnöjd med mitt köp. Jag är inte. Sådär. Basculin. Patrat. Ferroseed. Ducklet, Sewaddle, Whimsicott, Clang, Swedloon, Gothoria, Reverse Holo. Och vårt sista kort är Scolipede. Så, det var min första men förhoppningsvis inte enda video för Pokémon-mästarna. Jag väntar ju faktiskt på två boosterboxes från Japan. En Bandit Ring och en Legendary Holo Collection. Så det ska bli spännande att komma tillbaka. Tack för mig! Tjoflöjt!